Pärlfiskaren av Karin Erlandsson. Första delen i Legenden om ögonstenen. I den här boken möter vi Miranda som är pärlfiskare. Hon är inte vilken pärlfiskare som helst, utan hon är den bästa av alla. Varje vår återvänder hon till de södra regionerna för att fiska efter pärlor. De vita pärlorna är vanligast. De röda vill drottningen ha. Och den mest eftersökta är ögonstenen. Alla som söker efter ögonstenen drabbas av ett starkt begär. Och många försvinner i sökandet efter stenen. Men nu vill Miranda ingenting hellre än att hitta den här stenen. Miranda ger sig ut på havet för att påbörja sitt stora äventyr. Och med sig tar hon Syrsa, som är en liten flicka som har en mycket speciell förmåga. Den förmågan kommer hon få nytta av i sökandet efter ögonstenen. Men det är inte bara Miranda som vill ha ögonstenen. Miranda och Syrsa har en förföljare som inte tänker ge sig förrän hon har fått det hon vill ha.